Välkommen till Frälsningsarmén i Oskarshamn och välkommen att dela den här andakten med oss där vi får höra lite mer om temat Hjälparen kommer. Tänk när man är i en sån situation och man bara känner, vad ska jag ta mig till? Och bara få höra de här orden att hjälpen är på väg. Eller som kanske Beatles sjöng på sin tid. Oh, I get by with a little help from my friends. Att jag kommer att klara det bara jag får lite hjälp av mina vänner. Och här i ordet så kan vi läsa just om det. Att Gud, han har sänt oss en hjälpare. En riktig vän i nöden som vi kan lita på. Så jag hoppas att du också tar emot den här hjälpen, den här utsträckta handen som Gud själv ger till oss var och en. Hjälparen, den helige Ande. Gud välsigne dig och välkommen hem till livet med Jesus. Jag ska läsa från Johannes evangelium kapitel 15 och 16. När hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni ska vittna, till ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. Det ska utesluta er ur synagogorna. Ja, den tiden kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Jag sade er det inte från början, eftersom jag var hos er. Hur är det med dig? Har du känt dig hjälplös någon gång? Har du varit i en situation där du har känt att det finns ingenting som du kan göra? Det finns ingenting som du kan säga eller på något sätt åstadkomma för att förändra en viss situation? Ja, den känslan, den är nog väldigt mänsklig, tror jag. Jag har varit i den situationen många gånger och säkert har du också varit där. Gud, det står i Guds ord att han känner oss innan och utan. Samtidigt som det inte finns någonting som vi kan dölja för honom, så finns det heller inga tankar om vad vi kan klara av som inte är sant som han har heller. Det står också i ordet att Guds tankar för oss, det är fridens tankar. Det är bara goda tankar han har. I andra sammanhang så står det också att det finns heller ingen börda som är för tung utan att vi ska kunna klara av att bära den. Men det är med hans hjälp, med Guds hjälp och med hjälp av hjälparen, den helige Ande. När Jesus hade vandrat här på jorden tillsammans med sina lärjungar så hade han ju mött många, många människor med svåra problem. Stora problem. Och de allra flesta tänkte säkerligen om sina problem att detta kan inte jag lösa. Man hade kanske försökt. Det kanske var sjukdomar eller andra omständigheter. Och man hade sökt läkedom, man hade sökt hjälp. Och så hade man kommit till en punkt där man hade insett att detta går inte på mänsklig väg. Det är omöjligt. Och det är just den punkten när vi inser att någonting är omöjligt som är så betydelsefull. För det är ju där som vi väljer att ge upp i vissa sammanhang. Det är där livslusten kan ta slut. Det är där viljan att ens ta ett andetag till kan komma och brytas.
Så när Jesus gick här med sina lärjungar så visste ju han om att det fanns ett slut på hans vandring tillsammans med dem. Och de kände säkerligen också av detta. Han hade påtalat det, han hade sagt det finns en dag, en punkt när jag kommer att lämna er, sa Jesus. Och om det sjönk ner i dem eller inte, det vet vi ju inte helt säkert. Men hade de funderingar på det och gav dem en liten tid åt sådana tankar, så förmodligen också upplevde de hopplöshet, hjälplöshet. Hur ska det gå? Vad ska hända när Jesus lämnar? Och i textsammanhanget som du har lyssnat till så är det just detta som Jesus berättar om. Och han säger ju detta att jag kommer inte vara hos er alltid här på jorden, utan jag kommer att vända tillbaka till min fader, sättas på faderns högra sida där han sitter nu. Men kraften skulle inte lämna lärjungarna. Kraften att bryta med sjukdom, kraften som kunde rädda till frälsning, upprätta människor, den skulle inte försvinna, utan den skulle få vara kvar genom den helige Ande. Om du börjar att läsa de första verserna i Bibeln, där vi kan läsa om hur Gud skapade himmel och jord, människan och allting som finns i vår värld, så är det en liten intressant detalj att Gud säger ingenting. Inte ett enda ord går över hans läppar förrän den helige Ande kommer in. Och det står att Guds ande svävade över vattnet. Hur ska man kunna skapa en värld? Kan du det? Jag kan det inte. Det går inte utan skaparkraften, och det är den helige Ande. Och när vi kommer in i texten, så från 26 versen i 15 kapitlet i Johannes, så säger Jesus så här: men när hjälparen kommer, som jag ska sända från Fadern, sanningens ande som kommer från Fadern, så ska han vittna om mig, och också ni ska vittna, för ni har varit med mig från början. Nu läser jag ur Nybibelns översättning, en annan översättning än den du hörde alldeles nyss. Och här så kan vi se att det finns steg. Det är så fascinerande, tycker jag, med Guds ordet och våra liv, att det finns alltid steg. Vi kan alltid ta ett steg till. Och Guds ordet är också konstruerat så att det tar steg. Den går tillsammans med oss. Den vandrar vid sidan av oss. Och ibland så får vi till och med hoppa upp på ordet och åka med när vi inte klarar av att ta de där stegen själva. Men den här trappstegen, fyra steg kan man säga det här. Och det är att det är Guds ande som utgår ifrån Guds tron för att ge kraft åt Guds folk. Att göra vad då? Jo, att vittna om Guds son. Och det är Guds ande som är först. Först kommer anden in på spelplanen, precis som vid skapelsen. Guds ande utgår ifrån Guds tron för att ge kraft åt Guds folk att kunna vittna om Guds son. Och det här säger Jesus att du och jag ska kunna få göra. Vi ska kunna få berätta om Guds son. Tänk, vilken förmån. Men hur ska vi kunna göra det i oss själva? Det går inte. Det är omöjligt. Och det vet Gud. Därför skickade han den helige Ande till oss, till dig, till mig. Och han säger att vi ska vittna om honom. Och i vissa sammanhang så känns det kanske, upplevs inte det som en stor, tung börda. Men i andra sammanhang så kan det upplevas som tvång. Nu måste jag ha någonting att säga. Vad ska jag säga? Och då säger också ordet att det är också den helige Ande som lägger orden i din mun. Du behöver inte. Det räcker med att du är den som Gud har upprättat. Att du är den som du är skapt till. Att du har fått ta del av allt detta som Jesus har gett dig. Att du ska vara frimodig
Men inte ens frimodigheten egentligen står du för, utan också den kommer ifrån Guds ande. Han tar hand om allt. Inkluderar precis allt. Men det finns ett pris. Alltid så finns det ett pris. När du står upp för Jesus så är det inte helt naturligt att du blir älskad av andra för det. När du berättar för människor som inte känner Jesus så är det inte helt självskrivet att de kommer att tycka att du är det bästa som har hänt dem. Utan kanske precis tvärtom. Lite senare här i början på 16 kapitlet Johannes så säger Jesus, och han talar om att ni kommer att bli uteslutna ur synagogorna. Då kan du säga, nej men jag går ju inte till någon synagoga så det gäller inte mig. Men det handlar mer om att det var judar som Jesus talade till. Det var en judisk kontext. Han är själv jude, Jesus, och han kom in bland judar. Så naturligtvis så är det synagogan som används här. Och vad hände då när man började följa Jesus? Jo, man blev utesluten. Man blev utkastad, förkastad. Man fick bryta kontakten med sin familj. Man hälsade inte på varandra. Man dog på något sätt. Man blev nästan som död för sina närmaste. Och Jesus säger att det är inte därför som vi ska berätta om honom för att bli älskade. Utan vi ska berätta om honom därför att det är sanningen. Att han, Guds egen son, offrade sitt liv för dig och för mig. Så att var och en som tror på detta ska kunna få gemenskap med Fadern. Inte därför att vi ska bli älskade av andra. Och han säger detta nu. Och texten säger att han inte sa det tidigare, därför att då fanns ju han där. Det var lite som att då var pappa med. Då var föräldern med, då var brodern med, då var tryggheten med. Men han visste ju att förr eller senare så måste de här människorna flyga ur boet. Och då fanns det en kraft att tillgå. Sen så talar texten också om detta. Att han säger detta till sina lärjungar för att de inte ska komma på fall. För att de inte ska falla åter till det livet som inte inkluderade Gud. Det livet som inte fokuserade på vem de egentligen är. Vilka gåvor de hade. Som inte såg dem med Guds ögon. Utan ett liv där man var tvungen att passa på alla andra människor. Man var tvungen att vara präktig själv. Man skulle rädda sig själv. Frälsa sig själv. Att inte komma på fall. Och i det här sammanhanget så var just detta att komma på fall, att släppa allting som Gud hade gett, det var värre än att skada sig svårt. Det var värre än att faktiskt dö. Man fruktade detta mer än döden. Jesus säger ju att han är livet. Han är vägen, sanningen och livet. Och det är det som också kommer fram i de här orden och de här verserna om att falla ur, falla bort. Och det är faktiskt att dö. Det finns bara ett liv och det är genom Jesus. Du kan inte leva ditt liv på något annat sätt. Oavsett om du är rik som en mångmiljonär eller du har allt du kan tänka dig. Till och med att varenda människa i din krets älskar dig, upphöjer dig, talar väl om dig. Ingenting av det kan få dig till en evig gemenskap med Gud. Utan det är bara livet med Jesus. Ingenting annat. Så det här är lite som de sista stunderna tillsammans med lärjungarna. När Jesus ska skicka ut dem på fältet. Han ska skicka ut dem i strid. För livet är en strid. På så många sätt. Du utkämpar olika slag varenda dag. Kanske i ditt inre, med din familj, vänner eller människor som inte är dina vänner. Hela tiden så ställs du inför det där valet. Du kommer hela tiden till den där kanten när du måste välja. Nej, jag ska kasta mig på Jesus
eller jag ska försöka lite till. Försök inte lite till. Välj att kasta dig på Jesus. Välj att ta den där handen som han sträcker ut mot dig. Som säger, jag ska skicka hjälparen som ska hjälpa dig. Han som vill dig det bästa, det absolut förnämsta, det mest kärleksfulla som du någonsin kan möta. Romarbrevets 8:e kapitel säger så här från 16:e versen. Anden vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Men om vi är Guds barn är vi också arvingar till Gud tillsammans med Kristus. Om vi lider tillsammans med honom för att en dag få dela härligheten med honom. Det kan vara ett lidande att följa Jesus. Inte relationen i sig med Jesus, men följderna av att tillhöra Jesus kan också innebära ett lidande. Men inte det heller får du göra på egen hand, utan Jesus är med dig. Han var den som var tvungen att korsfästas utanför staden. Han var den som blev förskjuten, förkastad. Så när du känner dig förskjuten och förkastad så är du gott sällskap med Gud själv. Det finns bara möjligheter och inga omöjligheter med Jesus. Och det är vad han vill säga till dig idag. Vi ber tillsammans. Tack älskade Jesus. Att vi inte behöver göra i egen kraft. Vi behöver inte försöka hålla fast vid någon mask eller något sken. Vi behöver inte vara präktiga. Därför att du är allt vad vi behöver. Och nu vill jag be för den som känner sig hjälplös, den som känner sig kraftlös. Den som känner sig förskjuten, förkastad. Där alla vännerna har slutat att prata. Slutat att höra av sig. Inte vill ha någonting att göra med den personen. Tack att du finns där. Det finns ingen nedbrytning i dig utan bara upprättelse. Jag tackar dig för att du nu ger den heliga ande åt den personen. Som en hjälp, som en uppmuntran, men också som den där kraften som ingen människa kan åstadkomma. Som inte finns i den här världen, utan som bara kommer ifrån Guds tron. För att ge kraft åt dem som vill följa dig, Herre. Så att vi kan orka fortsätta att berätta om dig. Jag ber också, Herre, att du som har läkedom i dina händer, att du lägger dina händer på den som är sjuk just nu. Att du ger läkedom och helande. Mot alla odds kanske. Mot alla läkares utsagor. Så gör du det som inte är möjligt. Tackar dig för det. Tack också Herre att du ser om det finns någon som inte har tagit emot dig. Den här söndagen. Så lyssnar du på den bönen som den personen får be. Enkla ord. Tack att du tar emot mig. Jag vill vara ditt barn. Jag vill bli den som du har skapat mig till. Det ber vi om. I Jesu namn. Amen. Thank you.
upp till